sant. Vilken fan jag ska ha. Eget tv-program, jo jag tackar. Hej, hej. Det är något vi kristdemokrater har diskuterat, att få en direktkanal till våra väljare. Nu ska det här nog inte bli något utpräglat politiskt program. Nej, men det förstår jag. Det är ju du som håller i det. Men det är viktigt nu när vi har personval att få profilera sig i detta underhållningsprogram. Prova på mig. Låtsas att jag är gäst hos dig. Okej då. Ha, kära tittare. Hos mig har jag ordförande i Kristdemokraterna, Alf Svensson. Ja, fast nu är jag inte här som partiordförande. Jaså, men nu är jag bara här som Alf, personen Alf, till personvalet. Ja, men hur ska väljarna kunna skilja på personen och partiordföranden då, menar du? Vi. Va? Vadå vi? Du sa, menar du, som jag bara var en, vi är ju flera. Nej, nej, men jag menar här inne, både en politiker och en privatperson och en ensam liten pojke. Ja. Oj, tackar, tackar. Ja, varsågod. Ja, och vi är även en singalesisk fiskare och en låghalt fransk pedofil och en prisboxare från Memphis, Tennessee och många, många andra. Ja, och i personvalet? Ja, då ställer vi upp allihop förstås. Vi åker snart ut på valturné. På en enda biljett. Och alla har samma politiska uppfattningar. Nej, det är ingen som tycker som den andra. Så det blir som det brukar i riksdagen. Ett ständigt kiv och ett kliv och ett kiv. Nej, men överenskommelse. Nu är jag ingen alls plötsligt. Åh, gud. Dra av kläderna. Åh, himmel och plötsligt. Åh, kring från den där. Birger Slaugen. Jaja, har skrivit en självbiografi. Svarta oliver och gröna drömmar. Det innehåller mycket erotiska utsvävningar och fick besk kritik när den kom ut. Varför tror du att den fick sådana reaktioner? Jag tror att folk inte riktigt förväntar sig att en politiker ska flumma ut i kosmos. Nej, det gör de inte. Tack och hej, Birger Slaug. Åh, oh, Birger, du är så ren och fin. Hallå? Jag tog mig vägen. Det är min lilla, lilla värld. Hejsan hörni och hemskt välkomna till Mys med Maggan. Ikväll ska vi få lära oss hur vi ska få vackra och välskötta växter hemma. Min gäst är Birger Slaug. Hejsan, hejsan. Ja, välkommen ska du vara. Tack. Ja, Birger, det är väl ganska ovanligt att karar, om du ursäktar uttrycket, är intresserade av blomsterskötsel. Berätta. Ja, alltså jag har inte alltid varit intresserad av växter, utan det har liksom växt fram. Växt fram, fattar du? Nej. Ja, i alla fall. Alltså, jag brukar se mina växter som kvinnor. Ha? Och behandla dem som om det vore det. Kvinnor, antar. Ja, hur gör du då? Ja, till början med måste man våga visa dem vem som är man. Alltså husse, chef, vem som bestämmer. Det handlar om att tämja kvinnor, alltså blommorna, och inte låta dem få för mycket utrymme och flamsa iväg. Om de blir för självständiga, då är husse framme med sekatören och knippar. Oj då. Ja, klipp till dem bara. Och precis som kvinnor så ska de hållas lagom fuktiga. Ja, så jag brukar spruta lite på bladen när jag känner för det. Men gud, vilken kvinnosyn. Ja. Nu blir jag nästan förbannad. Då, mera sånt, det är ju faktiskt skitläckligt att bli förbannad. Hallå, baby! Det var det värsta, du skulle nog må bra av att bli tagen i örat, pojkvasker. Kör åt, så kanske hustru plockar fram stora bekämpningssprutan. Så, jag kopplar av och följ farmor Birger in i buskasen. Ta det lugnt bara, nej. Jag kan det här så. Ja, hörni, nu är det slut för idag, vi syns. Hej, hej, nej, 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 nej. Slut i rutan. Han är inte så pjåkig ändå, den där Birger. Nej, klockan är så mycket att det är dags för middag. Mm. Nu ska det ätas nyskjutet fläskkött. Och sen ska vi kita hagen. Och sen ska farbror Jan berätta en godnattsaga om sina spännande äventyr som den bästa journalisten i landet. Åh, fy fan. Skit mig hellre. Ja, du är rolig du. Hur skulle det se ut? Om jag skulle skjuta alla som inte gillar mig, så skulle jag ju bli tvungen att skjuta hela Sveriges befolkning. Nej, vänta nu. Ja, kanske det, ja.